Tjingelångan och välkomna till en ny video! Oh, man kommer inte åt. Vad gör vi, Mangan? Vi är och hämtar ut Jarisen som har återgått till sitt forna jag. Ja, men precis. Så att, nu är den tillbaka i sin gamla glans. Så ny PPF, ja, med nytt allting. Vi får väl filma lite mer, vi har sett det här förut. Men vi är nere på Rapstyle i alla fall, så vi börjar dagen här. Och John har gjort PPF på sin lilla röda där också. Sen skön line-up med bilar här bakom också. Nice. Ja, men vi ska på med några små dekaler till och sen så sticker vi upp till caven då. Så blir det på med sänkfjädrar på den här. Så får vi se, det blir en liten vlogg den här gången då. Så att häng med. Då är vi tillbaka då med Jaris. Hämta check. De värsta köerna jag varit med om i hela mitt liv. Ja, det var fan galet. Jonteboy på plats. Nu är det ju röd dag idag egentligen. Det är ju en torsdag. Så att, ja, ni får hänga på en liten minivloggdag då i caven. När vi faktiskt, vi har packat det vi kan och vi väntar på mer leveranser. Så att nu är det vad det är. Men här har vi lådor från JRM. Vi har inte ens öppnat den ännu. Det är, vad fasen kan det vara? Jag vet ju vad det är. Det är ett par fjädrar. Ja, det är lite hållar också. Men ett par hårfjädrar drar vi på så länge. Vi har inte fått tag i någon coilisar, ingenting. Och den är ju hög som ett hus, den här bilen. Så att, ja. Dagens lilla projekt. Få ner den där lite mer på backen. Fredde, han har ju fasen fått tillbaka fronten och allt möjligt på bilen nu. Så att, här är det inte mycket kvar innan det går och startar den också. Vad säger vi om veckan annars då, eller? Mycket alltså, att göra, och ändå inte mycket. Ja, precis. Alltså, det kunde ju varit en bättre vecka, ja. Om man säger så. Ja, oh, det var ju helt... Okej, okay, det är askul att vi sålde så jävla mycket Pure for S+, men... Ja, oh, det var inte roligt att... Ja, oh, vi har inte fått det vi trodde vi hade fått, och det har varit lite fel i lagersaldo och allt möjligt strul, alltså. Jag har varit lite stiltje, men ja. Vi hade kunnat jobba... Man kan summera det som stiltje är väl i och för sig att ta i, skulle jag vilja påstå. Nej, med så jävla många tusen paket vi har tryckt ut den här veckan. Alltså. Så jag bara säga att för att summera så kan man säga att allt som kan gå fel har gått fel. Ungefär. Ja, jag vet. Det var det. Ja. Men det är klart vi löser det. Så att vi ska bara vräka i oss det här och sen så rusar vi ner. Jonte, du är chefsmekaniken här i huset. Vad säger vi om dagens projekt? Förhoppningsvis simpelt, men det är ju sällan simpelt när man ska skruva upp. Nej, jag vet. Men det är ju bara, det är väl en vanlig McPherson bakvagn på den här jäveln, eller? Mm. Ja, bak är rätt. Ja. Jo, men fram får vi ta ut hela dämparskrället ju. Det är ändå kul att jag pratar i vi-termer. Jag kommer ju bara stå här med kameran. Ni. Fredde jobbar med sitt favoritverktyg i hela världen. Biltema performance. Det här går inte. Visa upp lite. Sådär. Sådär då. Då är vi precis klara med bakvagnen. Fan, det gick ju rätt smidigt när vi kom på vad vi skulle göra. Lossade det här någonting eller? Nej. Bara på andra sidan. Smutt. Där då, har vi gett oss på fjädringen fram. Jag ska plocka bort hjulen. Här har vi, innan har vi släppt på stötdämparen så det är lätt att gå på ner den. Ligger den kvar här uppe kanske? Vad är det för? Det är ABS-sensorn eller? Mm, ja, det är det. Ja. Nej, vänta. Där då, då är hela stötdämparen ute. Så jag Fredde äntligen får använda sitt favoritverktyg. Där ligger de ju. Jävlar vad nöjd jag nu alltså. Jävla bra grejer. Ja, sen ska vi få plats med den här. Sätta in här.
Jonte har en annan teknik. Ja, här var lite... Så här ska min gå i två gånger. Sådär, då är ju vänstersidan på plats här. Så jag hjälper Jonte för att jag var tvungen att dra. Så ska jag... Läste du eller? Ja, snyggt. Så jag börjar jobba loss högersidan också. Så jag ska den här godingen på också. Så jag sitter här. Lite stabilisering. Innan vi visar sänkningen så vi hade ett sånt här kuskostag också. Very nice. Fan, vi får inte glömma det. Det var en liten skumgrej här som jag drog bort från den sidan. Ligger där. Ja. Oj, en liten motortvätt kanske också. Vad tror ni? Ska det, kan vi göra video på sen då? Det är ju bara damm så det är väl bara spola av det. Ja, men sådär då. Fasen, det är så jävla dumt med det här bordet. Svårt att se. Men vi måste ju låta det sätta sig lite, men fram är det ju en jäkla skillnad alltså. Vad sa vi? Vad står det på lådan? 35 mm typ. Jag tror det var något sånt. Ja, som... Det är alltid någon av dem som har meckat som får jungfruturen, Jonte. Känner du redo? Ja. Så Jonte får ut, studsa runt lite och se om de kommer ner lite, så återkommer vi. Ja, nu är det bara att köra skiten nu då. Vi ska ändå tvätta den sen. Får vi se om det sätter sig lite då. Då är Jonte Boy tillbaka efter turen. Jag tar en sväng och... men vad fan, Mangan, hoppa in då så kör jag så får du filma. Ja, men ska vi göra en start då, i alla fall? Kanske ja, vi kan göra det. Du gör det. Ja, men det är alltid kul. Nu är bilen varm. Det är väl inget mer vi behöver göra, va? Vi spänner lite drivlina här bara så man liksom inte... Killa lite i magen ändå, det tycker jag. Det är nog allt alltså. Ja. Tänk nu på att den inte är lika hög. Nej, den är precis. Men alltså, den är ju hela... Åh, alltså, oh, det är så svampig styrning. Ja, men nu är vi lite glada. Ja. Fan. Jo, men man kommer direkt från Meganen med det bästa jävla chassit som har gjorts på en, i alla fall en framhjulsdriven. Det är ju framförallt styrningen alltså. Fy fan, vilken skillnad det är alltså. Ja. Musse. Men jag vet inte om jag tycker det känns så mycket mjukare. Nej, det tycker jag verkligen inte. Nej. Sen ju, ja, det är jävligt högt däckstryck i den nu. Vi fyllde ju på när det var kallt. Men den här kompisen alltså. Ja, men den är nice faktiskt. Fan, alltså. Ja, men det är den verkligen. Jag gör typ hela den här bilen. Ja, men vi har ju typ 0,3 för mycket luft. Vi fyllde ju när det var kallt ute och nu är det ju varmt. Ja. Det var, jag orkar inte följa efter, vi ska ändå bara köra ifrån. Ja. Jag tror fan vi ställer ner den i... Ska vi ställa ner den i sport då? Eller... Där. Vi kör första läget, ja. Så vi ändå har någon form av traction på.
i ratten, men från den här sidan så känns det inte så jävla... Jag ser med att skruvan var hel. Då har vi vaskat av Jarisen lite snabbt och sen så har vi ju brorsan med Razzic Leon och sen även Sibbe med Porschen. Så vi sticker upp till Nivsta så får ni hänga med på det också då, så blir det en hel dag idag. Sådär då, då har vi kommit till Nivsta. Jävla massa bilar här faktiskt. Vi får ta ett varv och filma lite sen då. Sådär då, då är vi tillbaka och ja, vad fasen, det blev bara en liten, snabb liten vlogg. Det var ju en typ söndag på en torsdag. Så att ja, Jarisen, vi tar ett varv, nu har det ju satt sig ordentligt. Ja, stora skillnader måste jag säga, att den är sjukt mycket mindre stötig i alla fall. Det var den ju verkligen innan, skitkul, vi bombar på som helsiket och småvägarna. Så den, den är ju rätt kvick alltså, det kommer man inte ifrån. Och nu, vi har ju runt 300 häst i den eller något sånt där. Jätteroligt, så att glöm inte att prenumerera, tumma upp, alla såna här prylar. Så ja, videon blev typ sänka Jaris slash ta en sväng upp till Nivsta. Så syns vi nästa gång då. Ha det bra, tjau!